Okay, we're still in Sweden. We planned on leaving today, but on this tour, all ferries have been booked the wrong way. So we were booked on a ferry that were gonna come from Finland to Sweden. But this will be our 39th night in the bus on this tour. And tomorrow morning we leave Sweden. And we had a wonderful time with brother Stefan at Mat and Nostalgie in Viksjö. We signed some albums and got to sign a guitar for a girl who's going to get it as a present. And it was a very uplifting day until other things took place. But here you will see some highlights from today. Thank you all for praying for us, and keep praying and pray hard. We need prayers. God bless y'all. Ja, och jag ska lira lite låtar från den här nya rockabilly hymnsplattan som faktiskt finns här på Mat och Nostalgi i salu, signerad, och det har varit otroligt fint att sitta ner här och tillsammans med er och signera skivor idag. Swing low, sweet chariot, come in for carry me home. Swing low, sweet chariot, come in for carry me home. This my story, this my song, praise my Savior all the day long. This my story, this my song, praise my Savior. Vi var i Mönsterås i helgen, och där var den snubbe 1885, tror det var, som skrev en av världens mest sjungna låtar. Och jag kommer inte ihåg hans namn, men det var absolut inte Yngve Malmsteen. Men han skrev låten O store Gud, och den har översatts till många språk, och på engelska heter den How Great Thou Art. Then sings my soul, my Savior to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior to thee. How great thou art, how great thou art. Jag kommer inte till himlen på grund av, eller tack vare mitt temperament, utan jag kommer till himlen tack vare min tro på Jesus. Och det är det vi vill förmedla till alla. Som jag skriver själv, som finns på Rockabilly Hymnsplattan. Och det här blir premiär för live-versionen av den. Jag har inte, fast jag har varit ute i 6 veckor, så har jag inte lirat den här live. Jag vet inte varför, men jag har sparat den till idag. Time after time I found myself in trouble. Another tears I want to be free. I'm an omen now, things getting worse, please say a prayer for me.
young again. Please say a prayer for me. Please say a prayer for me. Tack, tack.